Tjena! Idag ska vi åka till Finland och träffa Jenlek. Nu drar vi. Sådär då, du har varit inne på Hi-Fi Studio, en mycket omtalad butik här i Finland. Nu ska vi faktiskt åka vidare och göra nästa grej. Vi ska åka till en VIP-lounge-bio och kika på en film som jag tror heter Dunkirk. En hela biografen i alla fall utrustad med Jenlek-högtalare och det ska bli sjukt häftigt att kika på det. Sådär, nu har vi precis kikat på filmen Dunkirk på bion. Det var en otrolig upplevelse. Riktigt bra dynamik, bra upplösning på ljudet och vilket fantastiskt ljudtryck. Svårt att beskriva. Måste upplevas och jag hoppas att komma till Sverige. Nu har vi inte tid med fler eftertankar för nu ska vi vidare till G-Live Lab. Själva poängen med G-Live Lab är att hela taket är egentligen klätt med bara Jenlek-högtalare. För att i en rymd av livemusiken här inne. Det ska bli riktigt spännande att se. Har vi gått ifrån G-Live Lab och ska avsluta kvällen med en god och trevlig middag. Även på det här stället såklart Jenlek-högtalare monterat i alla hörn och kanter. Då är vi tillbaka där vi började igår, i Arlanda, och nu ska jag ta och åka hem. Det har varit en superrolig resa, jätteintressant och häftigt att se de här typen av byggnationerna med just Jenlek-produkter. Då ska jag tacka för mig så syns vi i nästa video. Ha det bra!